Jaha, jaha, jaha. Tjena, tjinglibong. Välkommen till SR70 igen. Idag har vi glasögon på, som om växlingsskull. Så man ser någonting i världen. Men jag vet inte vilka glasögon man ska be politikerna sätta på sig för att de ska se verkligheten. Men det var en helt annan sak. Nu ska vi skärpa oss, Kalle. Ja. Hörde du, idag så. Mina små program kan ofta svänga hejvilt och det tycker jag åtminstone jag är lite kul. Men inte bara köra fast i samma spår hela tiden. Det kan man väl säga att jag har visat nu eller kommer att visa de närmsta kommande fredagarna. Då det är absolut inte politik eller historieberättande eller någonting annat, utan det kommer att bli den färdiga, äntligen färdiga storyn om och biografin över Hasse Ekman. En av vår tids, 1900-talets, största teaterdynastier, familjen, släkten Ekman. Som ingen har gjort någon ordentlig sammanställning om, eller biografi över. Särskilt när det gäller Hasse Ekman. Men så det har faktiskt lilla SH70 och Helena Markusson på Studio S. Det har vi gjort, och snart så kommer det, men mer om det framöver. Men bara som en liten passus att det minsann inte bara är politik och tråkigheter som kan tas upp här. Utan jag skulle gärna se att kanalen tar upp precis allting. Och lite roliga avsnitt kommer att komma framöver också. Nu när Hasse Ekman-redigeringen är över och det kan liksom återgå till det normala dagslunket. Nåväl, det är ju ofta här handlar om samhället och diskussioner kring Sveriges mycket stora och allvarliga, förmodligen oöverstigliga problem som vi måste diskutera. Inte för att någon gör någonting åt det, men medvetenheten om vad som sker måste öka. Ja, man hoppas ju det i alla fall. Men innan jag går in på det som ska vara lite trevligt och glatt idag, så måste jag ju förstås få spy lite galla. Jag har förstått att tydligen väldigt många gillar en duo som kallar sig dum och dum. Nej, flipp eller flopp. Nej, vad tusan var det nu? Flamse och Tramse. Jag vet inte riktigt. Jag vill knappt ta deras namn i min mun. Flipp och Fredde eller någonting sånt där. Jag har med avsmak sett och lyssnat till saker som de har gjort. Är detta vad svensk så kallad underhållning har blivit idag? Det är inte konstigt då att landet går åt pipsvängen. En gång i tiden så fanns det riktiga artister. Jag kan bara tänka på några. Magnus och Brasse, Hasse och Tage, Carl Gustav Lindstedt, Lennart Hyland, ja det är många, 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 många. Även om tyvärr Hasse och Tage sedermera också blev uttalat och uttjatat politiska. Då lämnade jag dem i samma ögonblick. Men de hade gjort så fantastiskt mycket roliga och trevliga saker innan, så det må vara dem för lite förlåtet. Det finns alltså många, många andra. Riktigt folk. Inte självuppblåsta, egocentriska, enbart käftglappare. Men det fanns och finns kanske fortfarande några som faktiskt är underhållande på riktigt. Jag hoppas det. Jag känner inte till någon. Jag kommer inte på någon. Skriv gärna tips här nere i kommentarerna om det som är, om de som är roliga idag. Utan att blanda in en massa politik och trams. Men den här duon som jag nu pratar om du gillar dem så är det helt okej. Ni vet vad jag har sagt om tyck och smak. Det finns aldrig fel. Jag gillar dem definitivt inte. Det är inte fel eller rätt. Du gillar dem. Det är inte heller fel eller rätt. Det är bara våra olika uppfattningar. Och egentligen så har båda rätt. Så att där kan vi skiljas kanske i alla fall i någon form av enighet. Men som sagt, jag gör det inte. Definitivt inte. Se och höra på dem där. Det tar fram mina värsta sidor, garanterat. Så alltså tittar jag inte. Det är väldigt bra att ofta använda sig av avstängningsknappen. För liten tid sedan så såg jag en av de här jonen som minsann kom i tidningen för sin bravad. Han skulle ut och flyga minsann. Trots att de väl tillhörde den sidan av von Oben-packet som säger att du och jag ska åka häst och vagn medan de själva bokar business class och blir sura om kaviaren har fel temperatur, James. Rules for thee, not for me. Det vill säga regler för er, sandlopper. Andra för oss. Nåväl, en av de här. Sorry, jag kan inte skilja dem åt. Det är svårt när båda är lika korkade. Men han till vänster är det väl. Wilkinson skulle ut och flyga.
så visar det sig att vår kung, vårt majestät, ska med samma flyg. Vi stoppar där 2 sekunder. I vilket annat land åker högste statschefen vanligt ordinarie flyg? Men i upp- och nervända Sverige är det såklart så. Stadsplanet sitter sossepamparna och vräker i sig. MP-jökar flyger från Arlanda till Bromma flygplats. Åka båt till Gotlands strandhällan. Nej, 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 varför då? Det finns ju flyg. Vår monark går verkligen som en vanlig man på stadens gator och beter sig som folk. Men glöm inte, han är faktiskt kung och ska ha den respekt ämbetet innebär. Ja. Ni republikaner tjuter nu i högan sky, det hör jag. Men sorry, det bryr sig icke SA 71 smack om. Vi har en fin kungafamilj och det är snart det enda positiva skyltfönster som vi har mot omvärlden. Fram tills dess han byts ut mot ett skägg, så som hände i Iran 1979. Och säg inte att det inte kan hända. Nåväl, så kungen ska flyga och riksskämtet flipp eller flopp får byta flygsäte på grund av det. Då visar sig återigen hans förkortade hjärna i full exposé. Han går till angrepp mot kungen. Kallar honom för ett ord jag inte vill säga. Men du ser det kanske. Det börjar på och slutar på en. Det är fruktansvärt. Men detta beteende ställer sig plattfotad svensk slaskpress upp och publicerar. I det förlorade landet i norr kan man till och med bete sig som den tölp man är mot högste statschefen, kungen. Och det leder inte till påföljd. Det finns faktiskt lagar som behandlar just majestätsbrott. Att kungen sitter han sitter i ett flygplan har en anledning. Vilka ska jag definitivt inte gå in på här. Att han ens sätter sitt flyg med detta tv-jon ombord, det hedrar verkligen hans tolerans och generositet. Att tv-clownen också ens fått äran att vara med i samma flyg som vår regent, ja, det är han väl för korkad att begripa att det är faktiskt en stor händelse. Han borde bocka och hälsa artigt. Men inte såna där. Nåväl, du får gilla den där blåsta duon bäst du vill. Mitt förakt för dem är bottenlöst. Jag avskyr nämligen tillgjorda icke-presterande nollor som bara blivit begåvad med en bred käft som aldrig håller tyst dessutom. Ordbajsare, bokstavssoppa, producenter. När sedan den limpsaxen inte heller har koppling till järnkontoret, ja då blir det bara för mycket. Till sist så kan jag faktiskt avslöja att även SA 70 har fått byta plats då kungen och drottningen kom ombord. Givetvis med sitt säkerhetsfolk i helarna. Att jag fick byta gjorde inget alls och vi hälsade också kort på varandra. Senare så har jag fått träffa kungaparet i ett helt annat sammanhang och det är faktiskt självklart för mig en heder att få vara med om en sån stund. En liten passus också. Hör du, Wilkins, vad det nu heter. Varför inte åka exempelvis till Thailand? Och så säger du någonting om den thailändska regenten där. Ja du, ta reda på vad som kommer att hända. Jag kommer faktiskt att åka hälsa på dig. Med en kamera. För det har vi gott om tid på. Du kommer att sitta ungefär 15 år. Men jag kommer faktiskt åka och hälsa på dig och ta med kameran. Och sen tänker jag stå och hånskratta åt dig en bra stund. Kan det vara kul. Så åk till Thailand. Jag ska pröjsa biljetten åt om du åker dit och säger samma sak om kungen där som du gjorde om vår kung i Sverige. Skäms på dig. Så där. Nu har vi klarat av dagens SA 17 galla. Jag kanske har lite extra galla eftersom jag opererade bort den för många, många år sedan. Så nu ska vi gå vidare med någonting som är mycket trevligare. För idag blir det ett litet inslag om något som kanske en del fnyser åt. Det blir några ord om drottning Elisabeth den andra som jag faktiskt tycker är en skarp dam. Och hon ger ju ett enastående tidsperspektiv om inte annat. I år så firade hon 70 år som Storbritanniens regent. Inte älskad av precis alla. Men jag törs påstå att hon är höggradigt respekterad även bland icke-royalister. Jag tycker faktiskt hon förtjänade. Privilegierad, uppburen, servad, skött och bugad inför som näst intill ingen annan människa på jorden. Så är det. Men det följer med ett urgammalt ämbete och position.
se bara på den enorma underdånigheten inför, återigen, den thailändska kungen till exempel. Eller flera andra regenter som finns i den asiatiska världen. Ja, till exempel Japan. Man var ju väldigt förtjust i den förra kungen, men man hedrar även den nuvarande i Thailand. Men man måste då veta vad för sorts samhällsskick det var i Siam och övriga Asien för hundratals år sedan. Kung eller kejsare, som i Japan, det var inte ett jobb. Det var att vara gud. Regenten var en gud. Han ägde allt och alla. Gilla eller inte gilla, så var det bara. Med royalism följer troligen en tro och ett gillande för ett samhälle som fortsatt och försvarat sina äldsta traditioner utan att egentligen ändra dem. Mycket kan sägas om det. Men är jag royalist? Ja, inte till 100%, men inte långt ifrån. För jag sätter in det i ett större sammanhang. Om vi inte hade vårt kungahus, där jag faktiskt tycker att både kung och drottning gör ett för det allra mesta mycket, mycket bra jobb, så hade vi ju varit en republik med en president. Men känns det verkligen lockande? Nej, men ska högsta ämbetet gå i arv då, säger någon nu. Tja, vad är alternativet? Folkomröstning om vem som ska bli regent. Ska det då gå också efter HBTQABC efter TV-principer, allas lika värde samt kvotering? Vill du se Maggan, Morgan, Strandhällan, Lilluffe, Hundvalp eller kanske Stenivippen som högst på stegen? För mig så är svaret ganska enkelt. Nej, tack! Kanske president Kakabaka som stor representant för Sveriges folk? Nej, jag tror vi fortsätter med ätten Bernadotte ett tag till. Ett bra tag till. Samt hoppas jag i och för sig att kronprinsessan skärper sig lite dock. Och inte kommer med dumma uttalanden som skett ett antal gånger. Jag har som sagt haft nöjd att träffa både kungen och drottningen, och det är klart att det är speciellt. Det var faktiskt trevligt och hedrande. Är de vanliga människor? Ja, självklart. Men också mycket fina representanter för konungariket Sverige. En tradition som går hundratals år tillbaka i tiden. Kanske en av de väldigt få som vi än har kvar. Det måste vi alltså värna om än hårdare. Vänstern har ju i årtionden drevat om att monarkin ska avskaffas. Och säger den sidan något, så är det ytterligare ett bevis på att vi ska tycka precis tvärtom. För då blir det rätt. Jaha, se där. Jag skulle prata om en helt annan person. Men jag är banne med ohjälplig. Det blir alltid några andra funderingar först. Nej. Dagens huvudperson hos SA70 special, får vi kalla det för. Det är faktiskt drottning Elisabeth II av Storbritannien. Hon är en makalös dam som upplevt så mycket. Ingen som är under 70 år har heller upplevt en annan regent i Great Britain. I år så firade hon 70 år på tronen. Det är faktiskt makalöst. Jag tror aldrig det kommer att slås. Visserligen omhuldad som få. Men tänk att ha varit på samma knäck så lång tid. Hon är nästan exakt lika gammal som min egen morsa om hon hade varit fortfarande vid liv. Så det är mitten av 1920-talets sista människor som vi nu får se. Men drottning Elisabeth ligger inte på hemmet och rullas in till matsalen för att bli serverad kall svensk grismat, som ju är det som vi erbjuder våra gamla. Nej. Självklart så har hon det bästa av det bästa. Men hon håller ändå igång. Visar sig inte lika mycket, missat en del träffar på sista tiden, men det måste ju vara henne förlåtet. 96 år gammal. Det är faktiskt mycket imponerande. För 96 bast, det är ju faktiskt så nära 100 som man nästan bara kan komma. Jag hoppas hon fixar det. Precis som hennes mor gjorde. Som varje eftermiddag var känd för att vilja ha en liten drink med en gnutta gin i. Och som också alltid följde vissa populära tv-serier. De är folk de också. Jag har faktiskt vid ett tillfälle för många år sedan varit drottning Elisabeth så nära som bara ett par meter. Om hennes position nu är den högsta, så är hennes vena gestalt det inte. Min första reaktion var just, jösses så lite hon är. Nu har hon ju krympt lite ytterligare och blivit än spädare.
som man lägger göra vid hög ålder. Men jag gissar ändå att hon är huvudet högre än en viss svensk justitieminister. Jag är ledsen, jag kunde bara inte låta bli. Men det här med tidsperspektivet, vilket faktiskt imponerar på mig. Hon tog värvning inom armén som bilförare och mekaniker under andra världskriget. År 1945 så började hon i den kvinnliga frivilligdelen av den brittiska armén. Hon är den hittills enda kvinnliga medlemmen i det brittiska kungahuset som har tjänstgjort i armén. Elisabeth var mestadels bilförare och utbildades till fordonsmekaniker inom försvaret. 18-19 år gammal bara, men gjorde sin plikt utan att gny. Och jag får nog säga att många bilder från hennes ungdom visar en högst attraktiv, ja faktiskt snygg ung dam. Men hon hade från början bara ögon för sin Philip, som hon träffade redan som barn 1934 och sen 1937. De var ett par sedan ungdomen och gifta sedan 1947. 74 år, tänk dig. Gift i 74 år. Tänk också på att när hon kröntes till drottning så var Sir Winston Churchill premiärminister. 14 regeringschefer har hon sett passera förbi. Och allt är såklart i stort sett oslagbara siffror. Men att ha varit med sedan Winston Churchills dagar. Jag tycker nog att tanken svindlar en aning. Hennes äldsta son är äldre än jag. Men tänk att vara så gammal och fortfarande ha någon att säga mamma till. Det är väl lite märkligt, va? Oavsett om man är kung eller drottning så är man människa med inre känslor. När hennes prins Philip dog 2021 och han skulle begravas så lät man drottningen sitta helt ensam inne i en kyrka som nästan var tom. Efter väl över 80 år tillsammans såg hon sin stora kärlek sänkas till den slutliga vilan. Hon var helt ensam. Kameran var en bra bit bort. Men en mer böjd, sorgsen och totalt ensam liten kvinna var det svårt att tänka sig just då. Glöm titeln. Tänk på människan. Man höll henne separerad på grund av covidiotin. En skam. Drottning eller inte drottning. En 95 år gammal dam behöver de allra närmaste vid sin sida i denna den stora sorgens stund. Det högg faktiskt i hjärteroten på mig när jag såg de bilderna. De som skapade den situationen ska skämmas för resten av sina liv. Så agerar man bara inte. Men bergfast trogen sin plikt accepterade hon läget utan knot. En järnkvinna. När president Trump besökte henne blev han förvandlad till en liten pojk inför henne. Man såg hans beundran och han mindes också och berättade om hur hans mor hade förmanat slyngen att vara tyst när hon var på radio och tv. För Trumps morsa gillade drottningen. Som hon var redan när Trumpen sprang i sparkbyxor. Nu träffade han sin mors idol som vuxen och som president själv. Man såg faktiskt hur bra de kom överens. Men det var ingen tvekan om vem som respekterade vem. Jag tror Trump glömde för en stund sin position och titel. Det var äkta uppskattning som man såg. Efter den älskade makens död trodde man kanske att hon nu kanske förberedde sig för att ja, det räcker. Ofta har ju människor som har levt med varandra väldigt länge en tendens att följas åt även vid slutet. Men inte så denna lilla järnkvinna. Hon kom igen och firade i år sina 70 år som sagt som regent makalöst. Och det var verkligen party. Hon håller styvt på sin roll som drottning. Har till exempel aldrig gett en vanlig intervju, även om hon ibland talar i tv och radio. Den kungliga distansen. Men uppenbarligen har hon också en god portion humor och kan se sig själv utanför boxen. 2012 så var det en stor tillställning i London och då ställde drottningen upp att agera mot James Bond i en rolig grej som skulle visa hur Bond räddar henne från slottet och så hoppar de fallskärm tillsammans ner över publikmassorna. Det var väldigt väl koordinerat och blev ett jättebra resultat.
Stort jubel och alla blev förvånade att se henne i en sån ny roll. Bra gjort, drottningen. Det är synd att man inte kan säga detsamma om Daniel Craig, som är den mest usle av alla Bond-skådisar. Den senaste rullen var ju så dålig att jag inte förstår hur de ens kunde släppa ut smörjan. Nej, ingen gnäll nu. Jag ska prata lite till om Storbritanniens drottning ju. Jag kan bara säga det om Daniel Craig, att i många andra filmer han gjort har han varit alldeles utmärkt. Men han var inte rätt man för Bond, tycker jag. Om jag fel så är jag rätt. Tycker du rätt eller fel så har du också rätt. Minns vad jag sa. I maj år så kunde man se en överlycklig drottning Elisabeth som hejade på ryttarna under den kungliga hästföreställningen The Royal Windsor Horse Show. Efter att det inte har synts till offentligt på flera veckor så gjorde drottning Elisabeth en storslagen comeback under besöket på The Royal Windsor Horse Show. Det var en mycket uppspelt och engagerad drottning som satt på läktarna och hejade på ryttarna under en av hennes årliga favorittillställningar. Även om hennes rörlighet var märkbart begränsad så var hon på minst sagt gott humör. Och drottningen blev särskilt glad när hon fick ta emot vinnarpokalen för sin älskade Highland-pony Balmoral Leia, som blev utsedd till årets Supreme Champion. Men tänk efter. Detta är en kvinna som har allt. Och lite till. Men hon är nu så van i sin roll att hon förmår glädjas åt små saker som ligger henne närmast om hjärtat. För se bara på de här underbara bilderna med en genuint glad och överlycklig kvinna. Inte drottning utan kvinna som har ett känt jätteintresse för hästar och hästsport. Men just hennes ponny vinner och se den absoluta lyckan i hennes ögon. Det är inte konstlat eller tillgjort för att passa uppdraget eller fotograferna. Det är på riktigt. Alla människor blir glada eller ledsna i sina liv. På riktigt. Där skiljer vi oss inte åt. Hon äger väl och är god för åtskilliga miljarder. Hon har nog ingen aning om själv hur mycket det är. Vet du, jag tror faktiskt hon ger blanka tusan i det också. Vad ska hon göra av med kulor på? Men hon får en liten oansenlig buckla för att hennes älskade häst vinner. Och där och då så ser man att den trofén skattas mycket högre i hennes sinne än aldrig så mycket annat av de ofantliga tillgångarna. Hon blir glad och med den naturliga respekt som åtminstone jag och många andra känner för en äldre människa, så gör hennes glada uppsyn faktiskt mig på gott humör också. Det är du. Jag vet att i några kommentarer som följer på det här avsnittet så kommer en del surholkare gå på som vanligt och vräka ur sig otidigheter om monarki, kungar och drottningar. Ja, gör det om ni vill eller bespara er. Det visar bara att ni har väldigt tråkiga liv själva. Att inte kunna glädjas åt annans goda upplevelse måste vara jättetungt. Oavsett var i livet denne glade för stunden befinner sig. Och så. I juni i år så firade ju drottningen sina makalösa 70 år på tronen. Hon kunde inte närvara vid allt som hände under några dagar, men medborgarna lät henne förstå att hon är älskad. Den före thailändska kungen Rama IX, eller mer korrekt Pombong Adulyadej, var världens längst regerande monark när han gick bort. Då hade han suttit på tronen dryga 70 år. Drottning Elisabeth kommer slå det rekordet och sedan kommer nog ingen någonsin mer kunna vara i närheten av det. Jag tror inte heller att den engelska monarkin någonsin kommer att bli densamma när hon ju rent mänskligt kommer att lämna den. En liten spet kvinna, men som på ett oefterliknligt sätt hållit ihop hela det brittiska samväldet. Det måste man faktiskt bocka sig för. Samt återigen. Gumman har humor och kan se sig själv utifrån. Bond var inte första gången. Jag fick faktiskt idén till det här lilla avsnittet och jag såg följande lilla klipp som vi får avsluta dagens begivenheter med. Jag får erkänna min brist på kunskap nu. Det händer inte ofta, eller hur? Nej, du vet. Ett fast uppträdande döljer ju oftast en ocean av okunskap. Så att nu befinner vi oss i den oceanen. För det här känner jag inte till. För Paddington hade jag hört namnet på. Jag tror jag sett någon bild. Att det är en barnserie tecknad eller någonting sånt. Och det är tydligen en väldigt populär filmfigur. Kanske drottningens favorit. Vad vet jag?
Men kolla detta och säg sedan inte att man behöver vara en tråkmåns bara för man är drottning, 96 år gammal och firar sitt 70:e år som regent. Kolla här. Jaha, min san, så sitter vi här med en stillbild och min spikig röst. Konstigt. Ja, det är mycket som är konstigt i tubens värld, för här hade jag nämligen lagt in ett väldigt roligt litet klipp på bara ett par minuter med drottning Elisabeth och Paddington, som verkligen är sevärt, tro mig. Men se, det får man ju inte göra, håll lite skoj med. För då blockade nämligen tuben hela mitt avsnitt. Det var spärrat för att ses i hela världen. Jaha du, upphovsrätt på det här. Det konstiga är att det här klippet ligger på massvis av andra ställen på tuben. Men ligger det på svenska SA70, ja då ska det blockas. Okej, då vet du varför dessa glädjedödare går fria. Men strunt samma, därför att jag lägger länken här nere. Så du får klicka in det på länken och se det där. I övrigt så ändrar jag inte programmet alls. Gör ett stopp här. Klicka på länken. Gör dig själv en tjänst och se det här roliga klippet. För det är det faktiskt väldigt mycket värt. Så det. Så. Så att slutet ligger kvar. Och ja. Det är inte mycket jag kan göra åt det. Tuben. Det är som vi sa i början. Rules for thee, not for me. Du, jag hoppas programmet dög i övrigt lite grann i alla fall. Vi hörs, hej. Ja, jag tycker den sketchen är helt underbar. Med tanke på vad en drottnings handväska förmodligen kostar, så funderar jag på vem i staben som sedan får göra ren den från marmelad. Vad tror du? Tack för idag. Och hoppas att du uppskattade ett lite annorlunda avsnitt från mig, Kalle och SVR70. Att vi ses igen, ja det hoppas jag. Hej då!